Hej allihopa, Sniffer 94 tillbaka och idag ska vi snacka om kärlek. Och innan det bara så ska jag bara säga att den här gameplayen är riktigt jävla beast mode. Jag kör med KSG utan attachment eller proficiency och jag kör free for all på mission. Så det är fett jävla nice gameplay verkligen som jag sparat till det här. Men för att inte snacka om så jävla mycket spel den här gången. Den här gången är det faktiskt serious business. Jag ska snacka om kärlek, hur det har påverkat mig och hur det kanske kommer kunna påverka er, jag vet inte. Men om vi säger så här, antingen kan du behärska kärlek eller så kan du inte göra det. Och gör du inte det så kan du påverka det på olika sätt, till exempel att du blir allmänt osocial, du kanske inte snackar om det så mycket. Du blir allmänt deppig bara. Och för min del påverkar mig positivt, men det var fortfarande jävligt jobbigt att ha det liksom i huvudet att man faktiskt gillar en person så jävla mycket. Det är faktiskt jävligt jobbigt. Men det påverkar mig positivt för att den dagen jag blev kär i en tjej faktiskt, så då slutade jag liksom äta. Jag hade ingen aptit whatsoever. Så då gick jag ner i vikt och det var fett jävla gött, för det satt sig i nu så mycket så att jag har den förmågan att käka mindre typ så här. Och då går man ner i vikt och det var jävligt nice. Den här tjejen vet inte vad hon gjorde. Hon gjorde mitt liv så jävla mycket bättre. Men jag ska berätta om första tjejen jag blev kär i och jag tänkte säga namn eller så. Det är inte bra. inte YouTube tänker jag inte göra. Men det var faktiskt en tjej som jag kände. Och jag sålde ett headset till henne. För jag ville att hon skulle göra mer YouTube-videos. Så hon fick det för 100 spänn. En 4H-headset. Vi hade kontakt på innan Vogue och så. Japp, ja, en dag så åkte jag hem till henne då och så sålde headsetet. Men sen jag kände bara, ja men jag vill spela lite PS3 med dig, för att jag har inte kört någon PS3 och jag funderar på att skaffa det liksom. Så vi spelade lite, så Mirror's Edge och sådana grejer, så det var fett jävla kul. Och ända sen den dagen så har vi varit tillsammans, typ då vi liksom blev kompisar då. Lär känna varandra liksom och köra spel tillsammans, PS2-spel, vi gillar PS2 i båda. Så det är liksom två gamers tillsammans, det var jävligt roligt. Men som sagt, vi var bara vänner då. Och vi är vänner fortfarande. Och anledningen till detta är att vi umgicks en hel sommar liksom. Vi åkte även till Liseberg tillsammans med mina kompisar. Jag bjöd på pappas konsert och grejer. Sen jag själv, det var jävligt bra. Det var jävligt bra tillfälle liksom. Men en dag så bestämde jag mig för att ta steget längre fram då. Och fråga liksom om vi kunde bli ihop liksom. Men det var en grej med henne som jag inte tänker riktigt berätta, som gjorde att vi kunde inte bli ihop. Och det var jävligt synd. Jag vet inte om det hade gått bra eller dåligt. Det kan jag omöjligt svara på, men jag tror det. Jag vet inte. Det gick åt helvete, men jag har kommit över det nu. Men det tog jävligt lång tid. Det tog typ cirka 3 månader kanske. Och detta hände i september. Så det har gått jävligt lång tid sedan dess. Så det, för mig, det är ganska lugnt nu så. Men unfortunately så var det en tjej på Facebook, och det var andra gången. Och det var nu i vintras. Eller nu i alltså på vinterlovet. Jullovet. Och då var det en... Då var det en tjej på Facebook som började skriva till mig. Jag skrev på hennes Facebook-inlägg att... Det var synd att hennes pappa blev arbetslös, för att Saab hade lagts ner. Det hade gått i konkurs då. Och det är samma med mina föräldrar. Så jag önskar att det var synd då. Det gjorde jag på många inlägg liksom.
Men hon började skriva en dag helt utan anledning till mig så här bara. Och ja, vi pratade lite och sen sa hon att hon gillade mig. Och jag bara, okej. Liksom, jävligt konstigt, du har bara pratat med mig. Hur fan kan du gilla mig då? Jag känner dig typ inte ens. Så vi smsade jävligt mycket. Och en dag så bestämde vi oss för att träffa varandra. Och tyvärr var det bara en liten kvarting som jag fick träffa henne. Och det sög ganska hårt. Så jag fick bara lära känna henne lite. Jag blev lite chockad för jag trodde inte riktigt att hon skulle typ vara, typ se ut sån eller whatever liksom. Jag var lite chockad så. Men då bestämde vi oss att vi skulle träffas en annan dag som passar bättre liksom. Och då blev det, ja, då var vi typ tillsammans i typ 2 timmar och snackade typ så här. Och då, jag känner att jag verkligen började gilla henne riktigt jävla mycket. För hon var faktiskt jävligt schysst, men hon var ingen gamer eller så. Men hon kunde ju typ spela något liksom, gitarr eller något sådär. Och den dagen då vi träffades och liksom lärde känna varandra, det var den bästa, riktigt, riktigt bra dag för mig tyckte jag. För att det kändes verkligen som att vi gillade varandra. För så liksom, men det värsta var att kvällen den samma dag så typ sa hon att det, typ, vi kan inte bli tillsammans typ. Eller jag, snarare jag ville träffa henne hela tiden, men jag fick aldrig göra det. Och då kände jag att det inte var seriöst, så jag bara sa hej då. Och ja, nu är gameplayen slut också, så nu kan jag inte snacka mer. Men så det är min story i alla fall. Så lämna gärna en kommentar och ja, likea, gör vad ni vill. Så hej då.